De har cirka 100 meter kvar till start. Där har bilen släppt fältet. De är iväg i V86, femte avdelning, invändigt nummer 1 Riverside Drive, utvändigt 2 New Star Power, längre ut 6 Adriana Chip, ännu längre ut nummer 8 Alvena Ulla Bella. Galopp i kön för 3 Cindy Foto. Strax ur den första svängen nummer 2 New Star Power fortsätter i andra spår och tar över från 1 Riverside Drive. Diskvalificerad nummer 3, Cindy Foto, Johnny Takter. Framåt först i andra spår då 6 Adriana Chip. Vi passerar första 500 på 12,1. Nummer 6 Adriana Chip är på väg att ta över från 2 New Star Power när vi har 1500 meter kvar. Först i andra spår hamnar då 7 Snow Angel. Tredje invändigt 1 Riverside Drive. Andra utvändigt för 8 Alvena Ulla Bella. Längre ner i kön, tredje utvändigt 9 Steady Brodda, fjärde utvändigt 10 Last Nice. Allra sist i andra spår 4 Raspberry Sky. Ledarskifte igen när vi närmar oss 1000 meters passeringen. Nu tar 7 Snow Angel över ledningen varvet på 15,7. Först i andra spår vandrar 8 Alvena Ulla Bella i rygg på ledaren 6 Adriana Chip. Andra utvändigt 9 Steady Brodda. Tredje invändigt 2 New Star Power. Tredje utvändigt 10 Last Nice. Fjärde invändigt 1 Riverside Drive. Sist på innerspår 5 Above All. Näst sist i andra spår nummer 4 Raspberry Sky. Allra sist i andra spår nummer 12 Jörns Vendela. Strax ut på den sista bortre långsidan 7 Snow Angel i ledningen har på utsidan 8 Alvena Ulla Bella. Då attackerar 9 Steady Brodda först i tredje spår med som 2 i tredje spår 10 Last Nice. 1500 på kilometertiden 16,4. De är väl samlade när vi går in i slutsvängen. Det är nu mindre än 500 meter kvar. Nummer 7 Snow Angel leder. På utsidan 8 Alvena Ulla Bella i tredje spår. 9 Steady Brodda med det bakom som 2 i tredje spår. 10 Last Nice. I rygg på ledaren 6 Adriana Chip. 300 meter kvar nu. V86 50 avdelning. Nummer 7 Snow Angel leder. När klockan ringer för upplopp. 8 Alvena Ulla Bella på utsidan. När kommer 9 Steady Brodda i tredje spår. 6 Adriana Chip ner på open stretch. De är flera i bredd här med 100 meter kvar. 9 Steady Brodda med kort grepp här en bit ut i banan. Och Peter Untersteiner ser ut att fixa det bakom 9 Steady Brodda. Resultat lopp 8 V86-5 V3-2. Här segrade 9 Steady Brodda, Peter Untersteiner. 2 blev 5 Bavol, Kristoffer Eriksson. 3 nummer 7 Snow Angel, Stefan Söderqvist. Ordningsföljd 9-5-7. Segrande Steady Brodda är uppfödd av Brodda International HB Lund. Ägd av Melin Berglunds bygg- och fastighetsservice AB. Tränad och körd av Halmstads Peter Untersteiner som vi hälsar välkommen tillsammans med ägarna till vinnarcirkeln. Det är dags för prisutdelning. Varsågoda.
Gratulerar. Tackar. Det kändes som du verkligen ville vinna idag. Ja, det brukar det inte se så ut, eller? Var det inte lite extra idag? Ja, man försöker vinna varje lopp, men jag trodde på min häst och därför går jag med iväg när de kom bakifrån. Den här vinklingen på resultatraden, att hon har varit tvåa 6 gånger och vunnit ett lopp. Är det någonting man tänker på mycket som tränare och kusk? Nej, egentligen inte. Det är det inte. Så... Är det tillfälligheter då? Ja, en del. Jag tror mest är det. För jag tycker inte hon springer och håller igen. Det gör hon faktiskt inte. Vad gjorde att du trodde mycket på den här just idag? Jo, men hon stod bra inne i loppet och har gått bra varje gång. Senaste loppet kan vi glömma. Så vi trodde på henne. Hon har tränat fint också. Är det en nackdel när man har ett så stort stall som du har fått de senaste åren? Att det där med matcha in hästar som står riktigt, riktigt bra in i loppen, att det är svårare för man har flera hästar i samma klass? Nej, men ibland har vi ju flera hästar i samma lopp. Det måste man ju starta hästarna när de har lämpliga lopp och då får man leja kuskar ju. Så blir det ju ibland att man konkurrerar med sina egna. Grattis. Tack. Och Lars, kom upp här. Vi är ju lite kompisar. Grattis. Tack. Vad har du för segerstatistik just på Åby egentligen? Det känns som du är här lika ofta som jag och min kameraman. Åby har alltid varit min turbana. Ända sedan, ja, det är nästan 40 år tillbaka. 40 år? Hur gammal är du? Blir 59 nu i maj månad. Så har du en vinnare här när du var 19 ungefär? Vad sa du? Du hade en vinnare här när du var 19? Nej, jag har inte haft hästar så länge. Inte mer än i 10 år. Så att, nej, det ser bra ut. Om du har varit så travintresserad länge, men vad var det som gjorde att du köpte häst? Det var att jag har haft tur på spelet också, så det är därför, kan man säga. Och det ångrar du inte nu när du står här och är glad? Nej, jag har haft tur och fått tag i bra hästar, så man måste ha tur, annars så går det aldrig. Det här travintresset verkar gå i en generation till, familjen Melin. Ja, det är mina barn, de tycker det är kul att följa med, kolla lite, så det är bara trevligt. Stort grattis och kör försiktigt hem. Tack så hemskt mycket. Lars Melin säger det. Hans steady brother vinner här med Peter Untersteiner.